Okej, Loppa, nu ska vi till T-centralen. Och sen ska vi åka båt. Så, vi hörs då. Äntligen framme. Och jag är egentligen jävligt trött. För först hittade vi ju inte hit. Nej. För det här var typ ett nytt ställe vi har kommit. Oj, du syns. Ja. Men det är sån här ice. Fish ice. Ice. Okay. Ice, ash. Ash, ash, ash. Eftersom de har gjort sig om här. Ja. Och det var första gången vi åkte själv hit. Mm. För annars har vi fått så här skjuts hit. Men bara, okej. Okay. För jag hade ganska mycket panik innan. Jag bara, typ så. Men ja, vi hittar hit och det är vi glada för. Vi hörs när vi är på båten. Äntligen så har vi hittat tytten. Vi sprang som en jävla... Vi sprang överallt på båten. Vi... Ja. Men nu har vi hittat tytten som man kommer in med. Eller kommer in. Här är jag, spegel, klädhängare, säng och en annan spegel. Så här ser min mat ut. Där är hennes mat. Så, ja. Nu har vi i alla fall fått maten och nu ska vi äta, så vi hörs sen.
sättet i alla fall just nu vi är i. Vi ser. Jag är dödstrött. Klockan är typ 7:30 nu på morgonen i Finland. På finsk tid. Så ja. Så jag tänkte sova nu, så hörs vi imorgon. Hej. Dagens nyheter är att Jannikas hår ser jävligt konstigt ut. Och god morgon typ ungefär, fast ändå inte, för att klockan är...
11.25. Ursäkta för håret och ögonen och så. Men nej, min kompis skulle gå in och borsta tänderna. Hon öppnade precis dörren. Puff! Så kom det en jävla bajslukt ut toan. Alltså jag skämtar inte, det kom ut. Oh my god. Hoppas inte jag luktar bara för det. Det går inte duscha nu. Det är inget kul. Men fan. Alltså nej, vi kan inte ens vara i det här rummet. Vi kan inte vara i hytten. Jag måste bara duscha tänderna. Och jag kan inte gå så här. Jag måste fan duscha. Det går inte. Jag måste... Alltså vi måste ut ur hytten. Oh. Alltså, nu är vi här. Alltså mitt kort. När skulle jag säga betala mitt kort? Alltså nej, gud. Jag kunde inte betala mitt kort eftersom det var på så här finska versionen av så här betalkort. Ja. Men nu har jag äntligen fått min. Jag är så jävla trött fortfarande. Men jag har handlat Red Bull. Red Bull ger dig vingar. Och sen har jag köpt. Jag var bara tvungen. Och sen köpte jag turkisk peppar. Alltså det är min favoritgodis. Det är favoritgodis också. Den har jag ju köpt förut också. När jag har varit på den här båten. Sist men inte minst. Kattgodis till mina katter. Så jag är nöjd med det här köpet. Och det gungar väldigt mycket. Så att man blir så här. För er som aldrig har åkt båt. Jag har åkt båt flera gånger. Nu låter det fan som jag är full eller så. Men det är jag inte.